Sådär, lös den här ekvationen. Och Det jag gör här är att göra om allting till fjärdedelar. För jag ser att jag har två där som nämner två där som nämner och en fyra där. Så jag förlänger här med två. Och där gör jag ingenting och här förlänger jag med två. Och talet 1 gör jag om till fjärdedelar och 1 är ju detsamma som fyra stycken fjärdedelar. Så här får jag då 2 stycken x genom 4. Subtraherat med x genom 4 är lika med 4 fjärdedelar. 4 genom 4. Och här då så får vi minus 6 x fjärdedelar. Sådär. Och så sen så snygga vi till det här lite grann. 2 x fjärdedelar minus ett x fjärdedel. Det blir x fjärdedelar. Och det här är detsamma som fyra stycken fjärdedelar minus 6 x fjärdedelar. Och nu så multiplicerar vi båda sidorna här med fyra. För då kommer de här divisionsfyrorna att försvinna. Så Jag tar alltså fyra gånger där och här. Så multiplicerar jag med 4. Och då får jag kvar då bara ett x här. Och här så får jag 4 genom 4 gånger 4. Det blir 4. Och här blir det 6x gånger 4 genom 4. Det blir 6x. Och så tittar jag var någonstans är xet störst. Det är på den sidan. Så då får jag ta bort. Xen som finns här på högersidan och nu står det minus 6X så då får jag addera 6X där addera 6X där så totalt har jag sju stycken X är lika med 4. sen dividera med 7 där dividerar med 7 där de tar ut varandra och X är lika med fyra delar.